God morgon, eller jag vet inte, god morgon och god morgon. God förmiddag, klockan är 10:15. Freja sover i sin stol, hon somnade typ för en halvtimme sedan. Jag har ätit frukost, gick Alva mat, jag ska ner och ge katterna mat. Och sen ska jag åka iväg och handla lite kattmat, lite mat till helgen och sånt här. Så, ja. Alva är ute, jag vet inte vart hon tog vägen. Alvis! Kommer du? Alltså hon total ignorerar mig. Vilken liten sketunge. Ja, och sen så ska vi börja... Jag ska göra en gryta, jag ska baka bröd. Och allting. Fredrik kommer väl hem snart så ska vi äta lunch. Jag åt bara lite frukost så att jag är hungrig igen. Så det är väl ungefär det som ska ske just nu. Jag är jättetrött. Och somnade klockan 2. Eller 2:20. Så hade hon somnat. Och jag somnade strax därefter. Sen vaknade hon vid 5. Och så var hon vaken till typ 7:30 till och från. Och sen så sov vi till 10. Så att det inte är speciellt mycket sömn idag. Men jag har i alla fall packat ner här. I den. Där. Så ligger det nu lakan och handdukar till oss. I helgen. Jag ska ta med Alvas. Jag ska göra en väska till Alva också. Med mat och lite godis. Och täcke och ja men, bajspåsar och allting liksom. Ska vi se vart hon tar vägen. Ja men, vad gör du? Kom! Jag kan inte stå utanför. Så det ska jag göra. Ja, sen är det inte så mycket. Jag ska göra en packa en väska till mig också så att jag kan... Jag hoppas ju att jag hinner redigera massa grejer nu, men det tror jag knappast. Tanken är att jag ska ta ner datorn och sätta mig här i köket och redigera. För att jag känner att jag hinner inte... Jag får göra det under tiden jag bakar liksom. Och liksom jag gör mat och allting så får jag vara i köket och greja. Så kommer jag sitta här nere. För det är ett. Mer troligt att jag kommer jobba då. Sen älskar jag att sitta uppe i mitt kontor och gästrum där. Men det blir svårt om man ska baka och så samtidigt. Så att jag tror att jag ska springa upp och hämta det. Så det är väl ungefär det som ska ske nu. Jag ska gå ner och ge katterna mat. Då ska jag visa den här. Somnar om här igen. Hon har min tröja som filt för att jag hann inte få ner filterna innan hon somnade. Så, jag ser att jag ska ladda er också. Så jag ska sätta er på laddning och så gå ner och ge katten mat och gå upp och hämta min dator. Jag har gjort en schwatch igen. Till imorgon. Kanske första lyxgrejen till ikväll. Jag tror på så här. Ät snart. Räkor, fattar man gött. Så nice. Och så gott bröd. Ska jag bara pausa. Titta på Anis Don Demina. Så. Men jag har ju då fått lite paket. Hej,
Alltså jag vet inte varför man säger fått paket, för jag fan inte fått dem i alla fall. Jag har fått betala den jävla kronan. Så, nej, jag har bestämt en grej. Och det är ju fett från Fadera, typ alltihopa. Men, åh, så dumt. Precis när jag kom hem så fick jag ett paket. En till då av VI om att jag hade fått ett paket. Här har jag en andningstopp. Och dessutom en andningstunika. Som jag ska kunna ha. Så. Åh gud. Förlåt, men den... Åh gud, det luktar för mycket. Lite. Och de har jag betalat runt 200 kronor styck för. Alltså det är så dyrt att köpa, vad heter det? Vad ska man säga? Det är så dyrt att köpa liksom som heter det? Nytt. Så det var ju 25 kronor för det. Nu ska vi se vad det här är. Det här är nog något paket med klänningar. Ser det ut som. Så. Nu ska vi se, vad är de här? Det här är storlek 62, det är den storleken vi ska ha alldeles snart här nu på frisan. Så ett par rosa och ett par vita strumpbyxor. En jättefin grön liten klänning. Hon sa att det var en liten fläck på, men jag hoppas att den går bort i tvätten. Den var från Polen och Pyret. En newbie-klänning. Åh, vad fin. Och en till Polen och Pyret klänning. De här har jag då betalat 70 kronor för. Och 63 kronor i frakt. Så då har jag ganska bra pris. Har vi till lite mindre paket här.
God morgon. Jag dog igår när jag skulle säga. När hon somnade. Fast hon somnade. Åh, oh, herregud. Fast hon somnade sitt inte. För efter jag hade sprungit ner och lagt kameran på laddning. Och kom upp så var det någon som skrek. Så att jag fick sitta i typ en halvtimme till. Innan hon somnade. Nu är klockan 7:50. Och nu ska jag äta frukost. Och så måste jag baka bröd. Inte så här. Hostagen. Nej, det alltså jag älskar ju baka det. Det är bara att just nu så jag vaknade strax efter 6 och somnade runt 1. Och hon har vaknat i natt och ammat. Så att min sömn är ju inte jättebra alltså. Jag hade ju köpt räkor och stod jag och gjorde köttbullar så vi kunde äta så här lyxmackor. Jag har faktiskt kollat klart på typ alla YouTube-klipp. Jag vet inte riktigt vad jag ska titta på nu. Spring. Vi ska alldeles strax gå. God morgon, fast klockan är typ lunch. Här ligger Majken och Freja. Freja ska byta blöja och vi är i stugan. Här sover jag, här sover Fredrik. Eller jag och Freja sover där. Jag vågar inte sova där uppe. Vi ska snart iväg och... Vad heter det? Äta lunch i backen. Så det är väl vad vi ska göra nu.
ska byta blöja och så ses vi om en stund. Hallå. Jag vill så högt upp jag kan. Men du hade is för lite ställa sig kö. Jag ser det ju faktiskt inte där.
Jag har fyllt på vatten och allting. Så nu ska jag gå upp och sova. Så ses vi imorgon när vi tar hand om disken och allting. Sov gott.